Bianca Ingrosso visar upp nya lyxlägenheten, då flyttar hon in. För snart 3 år sedan köpte Bianca Ingrosso en 300 kvadratmeter stor våning på Östermalm. Nu kan hon berätta när hon flyttar in. Bianca Ingrosso, 28, har haft fullt upp under senaste åren med en fullspäckad karriär och en stor renovering av sin nya lägenhet på 300 kvadratmeter. År 2021 köpte hon nämligen en våning på Östermalm som ska ha kostat långt över 40 miljoner kronor. Jag ser det som en otrolig investering, men ja, jag älskar lägenheten. Den var väldigt dyr, förklarade hon i en video på YouTube. Därför har Bianca Ingrosso inte flyttat in ännu. På Biancas sociala medier har hennes följare fått följa resan med den nya lägenheten. Men renoveringen har stått stilla under en lång tid och det har varit oklart när Bianca egentligen ska flytta in i. När Bianca tidigare i år hade frågestund på Instagram var det en följare som frågade varför hennes renovering dröjer. Jag bytte team efter 10 månader och började om på nytt med allt. Men jag har ingen stress. Denna lägenhet ska vagga i en fin energi och det är nog menat att det ska ta tid och bara vara en lugn och rolig resa. Jag känner det i kroppen att denna lägenhet kommer vara min healingplats, min trygga borg och min läkning, så det får ta sin tid. Nu har jag hittat mitt team och det känns så rätt, svarade Bianca. Det är alltså en omfattande renovering av våningen och Bianca har tidigare sagt att hon ska göra om i princip allt. I samma veva kunde hon även berätta att hon hoppades på att lägenheten stod klar för henne att flytta in i under slutet av året. Bilden inifrån lägenheten, nya beskedet om inflyttningen. Men nu har det varit tyst från Bianca om lägenheten och det har varit ovisst hur det egentligen går med renoveringen. Men nyligen kunde Bianca dela med sig av en uppdatering om lägenheten. Hon visar nämligen upp en bild inifrån renoveringskaoset och trots att det ser ut att vara just kaos, så verkar det sannoliken gå framåt. Samtidigt inifrån mitt framtida hem. Det faktum att jag kommer flytta in 3 år efter att jag köpte den, skriver Bianca på sin Instagram-story. Förhoppningsvis blir det inga fler förseningar med renoveringen så Bianca äntligen kan få flytta in i sin nya lägenhet.